Ja, vad är det? Det vet inte jag. Jag har aldrig hört namnet förr. Min tolkning av det, eller? För mig, det är genomgripande med kunskapsbaserat. Det är just att man prövar och utvärderar olika arbetssätt och metoder. För mig bygger det på att vi på ett annat sätt vet varför vi gör saker. Kunskapsbaserat arbete för mig är flera olika faktorer. Men framförallt är det att våga testa saker och sen hänga i, utvärdera. Återkoppla. Det handlar väldigt mycket om att man ska använda sig av de metoder och synsätt som man har erfarenhet fungerar. Kunskap är ju någonting som man förvärvar. Man läser sig till det, man prövar sig fram, man lyssnar på andra. Jag tänker att det gäller att veta vad det är man ska göra och då behöver man kanske titta ut genom fönstret och se vad säger siffror, statistik. Men samtidigt så måste man ju utnyttja den kompetens och vad man har gjort tidigare för att kunna jobba framåt och att man tar tillvara inte bara polisens erfarenhet utan hela samhället. Det är därför vi har sån fokus på samverkan. Ta till sig så mycket som möjligt av extern kunskap om det ämnesområde som man har för avsikt att göra någonting åt. Kontinuerligt följa utvecklingen av kunskapen om det här området som jag nu ska fokusera på. Det känns på något vis lite proffsigare.